Skogen är härjedalingarnas största inkomstkälla och avverkningen spelar här större roll än i andra landskap. Fallet Trygg från Grisebergsremmet har det jobbigt denna snörika vinter att ta sig fram till det träd som står i tur att avverkas. Träd som ska huggas är stämplat med en bläcka. Hugger fällhugg så fällningen kan styras. Timmersvansen eller sågsvansen är huggarens viktigaste verktyg. Överallt i skogen brakar det när de grova träden faller mot marken. Det är viktigt att välja rätt fällriktning så att inte trädet faller och fastnar i andra trädtrinor. Förbarkning av grova träd. Pärgrubb sliter med sågsvansen. Ett tungt arbete som frestar hårt på ryggen. Huggyxmärke. Kvistar är inte helt ofarligt. Yxan kan så lätt slinta. Med mätkäppens hjälp vidtar uppmätning och kapning av trädstammen i apterade längder. Timmerlängderna är från 13 till 21 fot. Massaveden 10,5 till 12,5 fot. En stor del av stockarna måste barkas för att förbättra flytbarheten vid flottningen. Så stundar en välbehövlig kaffe och matrast. Valle Trygg från Grisebergsremmet. Det gäller att hålla arbetsredskapen i högsta trim. En skarp såg är halva jobbet, påstår många. Med sådan här timmerkälken skedde utsläpning av de avverkade stora och tunga timmerstockarna från stubbe till basväg. Nu ska all timmer transporteras från skogen på en uppkörd basväg ner till vattendraget i Vemån. Här är det Per Eden Persson som håller häst för timmerkörningen och får hjälp av sin broder med pålastning på två kälkar. Sådan hjälpare kallas brosslare. Med björnbindslets hjälp spänns stockarna fast. Var det rätt lastat kunde Per Eden ha fötterna på framkälken och hjälpa till att styra. På den välpreparerade och slingriga basvägen bäddet så av med den starka och temperamentsfulla nordsvensken som dragare. Vid stranden av Veman sker avlastning. Stockarna ströläggs upp på sådant sätt att de får luft och torkar upp tillräckligt innan flottningen börjar. Nya last går till stranden för att lastas av i vältor. Vid stranden lossas lasten i prydliga vältor. Per Edvin Persson. Våren är i annalkande. Allt virke måste mätas och intummas, det vill säga märkas och prickas, innan utvältningen och färden ut för vattendraget begynner. Det är välkända och skickliga tummarlaget Börje Wallén, Jens Persson och Karl Eriksson som hörs vida omkring. Vid sågen i Sveg är Arnold Bros verksam.
Stockarna sågas upp till plank och bräder. Transport för stabbläggning gör ägaren själv, Jönske Nilsson i Vemhån. Stabbarna växer i höjden detta år 1948. Pålande vatten och färska björnspår är tydliga vårtecken. Mosippan ljuva, renast bland blommor den är. Mellan ljung och tuva, hittar fram här och där. Härjedalens blomma, praktfull i vår solens ljus. Den bådar att sommar ska komma, med ljumma vindars sus. Så fylls vattendragen med vårflod och tiden är inne för flottning. Här vid Slyån in till Lövnäsvallen, 3 mil från Lilledal, är det hetsigt värre. Slyån som rinner ut i Härjeån har inga dammar, så här gäller det att alla hjälps åt för att hinna rulla ut vältorna innan högvattnet avtar. Det är vana skogsarbetare från de här trakterna som vet hur tunga timmerstockar ska hanteras. Per Åslund från Lillhärdal måste stå mitt i forsande Slyån för att få loss en brödbindning. Vid högvatten är båt användbar. Flottningen är ett utpräglat lagarbete med stänk av äventyr och det tilltalar den trygga Härjedalen. Sprängning måste i värsta fall tillgripas för att få loss bröten. En välbehövlig matrast vid stranden av Slyån. Flottabasen Erik Jönsson från Lövnäsvallen brer smörgåsk och kokar kaffe och sedan reder till en äkta kolbulle. Nu har stockarna brått att rulla ner i vattnet. Sundsättdammen upp efter Solnaån. Mycket virke och vatten har samlats i dammen och nu ska den tömmas. Tallen i Härjedalen växte långsamt och gav ett virke av hög kvalitet. De täta årsringarna och höga andelen kärnvirke skapade denna kvalitet som gjorde virke från Härjedalen mycket eftertraktat. Utefter dammens sidor passar man noga att stockarna glider ner och inte fastnar. Ferdinand Frid övervakar och matar på all timmer från sidorna. Uppe i Norrälven blir båten ett bra hjälpmedel.
Vältorna är inte ofarliga att handskas med. Flottningsarbetet är alltid tidpressat. Allt hänger på att utnyttja vårflodens högvatten. Man och Edvin Hurtig från Äggen arbetar effektivt tillsammans. Det är vana skogsarbetare som driver flottningen. Vädret är för grunt att ta sig fram med båt, fäster man ihop fem stockar till en flotte som kallas sugga och så stakar man sig fram med båtsakens hjälp. Hunden älskar att sitta i båten med sin husse, govaktar Nylén i Nilsvallen. I strida strömmar tar vattnet stockarna med sig ner mot kusten och sågverken. En strålande vårvinterdag vid Västsätersjöarna med utsikt över Sånfjället. Hedebor har kommit hit för att vintermeta. Ortsborna känner väl till de fiskrika sjöarna. Flera har också färbodar här uppe. Borren biter gott i isen. Mask är det vanliga agnet. Att få ligga på en renhud i en gassande vårvinterdag och pimpla är för Per Hedin en kär fritidssyssla. Rödingar på närmare kilot. Ragnar Hedström spanar efter rödingarna under isen. Margareta får napp med detsamma. Gemensam kafferast med kask. Hedebon Gustav Danielsson tar en redig pris snus. Västra Härjedalens storslagna och snörika fjällväg bjuder på underbara skidturer. Full fart i Ramenbergets nyanlagda slalombacke. På dagsutflykt.
utför i slänggungan. SJs busslinje Sveg-Lofsdalen är av stor betydelse för befolkningen utefter linjen. Chaufför är gemytlig Lofsdalsbon en Axel Jonasson. Vänlig och tålmodigt ombesörjer han alla tänkbara ärenden. Per Tholsson i Kristineberg är ute i motboksärenden. Mjölkkrukorna kom i retur från mejeriet i Sveg. Inga onödiga stopp. Utanför Konsum i Linsäll är mycket att bestyra. Dricka från bryggeriet i Sveg. Taket blir också lastplats. De tomma 50-literskrukorna kommer tillbaka från mejeriet och medicin från apoteket. Sven Björling i motboksaffärer. Kostym från Lindskogs i Sveg. Vid Hansbygget pågår höskörd hos familjen Bäckelin. Mor och dotter Tunnell kommer med kaffekorg. Den är efterlängtad av hela arbetsstyrkan. Mor Anna Bäckelin kämmar och hörsar. Körkarl är Gustav Tunnell. Olle och Gustav ser till att höet kommer upp på höskullen. Alltid livligt när bussen stannar till vid affären i Glöten. Vid Slagavallen kyls de fulla mjölkkrukorna. Inför transporten placeras de på mjölkvallen. En Axel Jonas är van med kor på vägen. Gamla fjällbyn Lofsdalen med pampiga fjället Hoverken. Ödebygdsvägen passerar Högvålen, Sveriges högst belägna by, 840 meter över havet. Mot Tännäs. Gamle riksdagsman Ingebrigt Bergman är en god talesman för sin bygd och vid 17 riksdagar har han fört Härjedalens talan i riksförsamlingen. Ödebygdsvägarna och Tennons kraftverk ska vittna om denne ljusets bonde vad han har ivrat och verkat för. Här sitter han och ser ut över sin bygd.
över Krögfjällen i söder och bebyggelsen ner i dalen. I Fännäs har man sedan gammalt sina potatisåkrar på sydsluttningen högt uppe på berget. Detta för att skydda mot frosten. Gårdarna i Vallmåsen ligger vid sjön Lossens norra strand. Bruksvallar med utsikt över Kariknallarna, sydsluttningen av Ramenberget, Skarvarna, åt öster Bygatan. Vattenbrunnen är djup. Här är det Siger och Per Norberg som bakar tunnbröd på gammaldags vis. På Völlan är man mån om traditionen. Här bakar Ingegerd Wagenes från Flon ut brödet som görs på rågsikt, lite vete, mjölk, margarin, jäst, brödkryddor och gräddas i vedeldad ugn. Dottern Karin sköter gräddningen. Det är viktigt att tunnbrödkakan hålls i rörelse hela tiden så att den inte ska brännas vid. Man bakade höst och vår och tunnbröd var det vanligaste. Det var ett hållbart bröd. Funäsdalen, Västra Härjedalens största by, ligger vackert på söderslutningen ner mot sjön. Mot väster höjer sig Skarvarna 1254 meter över havet. In på hemmagården kommer Viktor Hjalmar Leonard Jonsson. Här har solen själv målat de gamla timrade gårdarna sammetsbruna. Unge bysmeden, lika förfaren i silversmide som i konsten att laga klockor. Åke Granström, skapare av Tändalens fjällgård, kommer just från Svansjön med nyfångad fjällöring som nu ska rökas och serveras till middagen. Fjällgården blir ett mycket omtyckt semestermål där alla trivs. Vi lämnar Tändalen och stannar till vid Hamrafjällets högfjällshotell där Karin och Rolf Törnberg svalkar sig vid nyanlagda springbrunnen. Fjällnäs ligger vid Malmansjön 782 meter över havet med storslagen utsikt över Vigelfjällen på norska sidan.